Ja, det har slutsignalen precis gått i båda lagens första matcher. Och som ni ser på tavlan där uppe så blev det en övertygande seger mot hemmalaget till slut med 8-3. Men ja, siffrorna spelar inte så stor roll. Det roliga var att se att de hade så himla kul under matchen och att de både sköt och passade bra. Och applådera varandra gör de efter matchen också. Och på den här sidan så, ja, ska man räkna målskillnad så gick det väl på ett ut, för att här blev det en liten förlust. Men ja, ni ser, man tackar varandra för matchen i alla fall och kämpa vidare med nästa. Ja, härligt att se. Både bra räddningar och bra passningar och härlig intensitet i spelet. Mm. Lite vätskepaus, lite fika kanske. Och lite omklappning. 8-3! Ja, det var väl jättebra. Jag satt i andra målet. Ja. Ja, ska du ha fika nu Pontus? Ja, en toast. Ja. Ja, det blir nog både toast och fika för hela laget här tror jag.